välkommen till Sri Lanka. Nu så ska jag ta min första resa här. Ja, vad ska vi säga? Ja, vi får se vart den här videon leder. Jag ska ta lite lokalbussar och så. Så ja, men man är precis nyvaken. Så det första jag ska göra när jag ska ta mig till busstationen. Så det första jag ska göra är att ta mig någon frulle på busstationen. Så ja, vi ses. Snart igen på någon annan något annat färdmedel eller någon mat. Så häng med nu, så blir det en liten äventyr i Sri Lanka. Första äventyret i Sri Lanka. Så häng med. Så, då har vi köpt oss frukost och jag har hittat bussen till Kurunega. Så, ja, då kör vi. Så, då är jag på första stoppet i Kurunegala. Så nu ska jag försöka hitta en buss till Dammkulla, tror jag inte. Liknande, men ja. Ska vi checka lunch där också någonstans? Och nu, trafiken är inte som i Sverige riktigt, men ja, vi får se. Ska först hitta busstationen, sen hitta något käk. Så, ja. Det går ju bra det här, hittills. Så, då har jag fått lite lunch här. Då ska vi se vad det här är. Och det här. Och det ska vara väldigt, väldigt starkt, säger de. Så, ja. Testa. Testa att doppa bara lite grann. Om det är väldigt starkt. Kolla, kolla, kolla. Och. Ska vi se här. Det går nog snart. Jag avslutar min lunch här. Så fortsätter vi resan till någonstans här i Sri Lanka. Så häng med. Så kör vi lite bussresa igen. Då har vi käkat och nu är vi tillbaka på busstationen här. Ska vi se, hitta någon buss här. Ja. Inte som busstationen i Sverige direkt. Men ja. Jag går runt här och letar lite och ser om man kan hitta något. Så, ja. Fortsättning följer. Ja, det blir någon av de här bussarna en dag. Så, då har vi kommit till nästan allt. Dambulla, så ska vi hitta en buss till den här till slutstationen idag. Ja, precis. Ja, vi får se.
Hur det går? Hittade en busstation också. Jag vet inte. Vi har avsläppt längs vägen någonstans. Så. Ja, vi får se. Det blir nog bra. Bra. Och jag har hittat bussen som jag ska till. Det är ännu en här liten härlig buss. Ska vi se hur mycket folk ska på den här då. Ja, inte så farligt. Ska vi se. Nu har jag tagit mig, ja, nu har jag tagit mig hit, så ska vi se vart man ska vara. Vart man ska bo ikväll, eller i två nätter. Ska ni få se, ja, ni såg ju förra, i avslutningen på förra videon, så såg du ju faktiskt vart det här är. Varför jag är här. Ska vi se här hur jag ska gå. Inte. Jag tror jag ska gå hitåt. Eller kanske inte. Ja. Och nu är vi här då. Känns som vi är ute i djungeln typ. Jag tror inte jag är hitåt. Så. Då se. Får flumma runt här och se om jag hittar det. Ja. Så fortsättning följer vart jag ska bo. Incheckningsprocessen och så väntar jag på att mitt rum ska bli städat. Så ja, det gick ju smidigt det här. Ligger lite, känns man är i djungeln typ. Men ja, jag ska visa, jag ska vara i två nätter så ska väl göra stan här, göra byn. Sen så ja, men ja, som ni vet så kommer jag till rätta till slut. Så får vi se. Men det här kostar, vad kostar det här? Det tror jag kostar 130 spänn för två nätter med frukost. Eget rum. Så ja. Det blir bra. Så, men då har jag tagit mig in i på rummet. Och har fått en välkomstdryck. En lemonad. Och riktigt gott. Ja, så ska vi göra lite husesyn. Fick ett rum med aircon. Det trodde jag ju icke. Det enda är väl att de här uttagen jag har, de uttagen här, de, ja, vet inte, eller så är det min laddningshall som har gått åt skogen. Men så jag får ladda på det här sättet sett. Med dator och ja, men i alla fall. Och myggnät. Eget badrum. Dusch. Ja. Ja, jag ska väl försöka se om jag kan gå ut och käka sen också. Så ja, så jag ska chilla lite och sen så ses vi till kvällsmat. Så skål. Så, nu har tagit vi ut på en liten kvällspromenad eller eftermiddagspromenad här i Siriguaya eller något sånt, eller ja, nu så ja, så jag går här mellan kossorna och det är väldigt grönt och härligt här, så ja, se vad vi gör härnäst i denna videon. Så det ska bli mat igen, ni har ju sett lunchen,
så ska vi se vad vi kan hitta på för middag. Och sen kanske ta smaka på den. Det finns en lokal öl här också. Kanske blir någon bärs ikväll för att fira att man lite restams. En restamsöl brukar man alltid ta. Nu så. Apor och grejer här borta. Se om jag kan om jag kan komma på film. Så häng med. Häng med. Det som blir nästa video, att besika Sergia Summit. Så ni får inte missa nästa video. Så jag ska bara lista ut om man ska köpa en biljett. För det verkar vara utländska turister, man ska köpa en biljett för ett lite roligare pris. Och de lokala Sri Lankianerna, eller vad det kallas, de får ju mycket bättre pris än vi andra. Så vi ska se hur det funkar. Men det kommer jag inte göra idag ändå, utan det blir imorgon kväll. Imorgon dag blir det lilla äventyret. Vi stiger en stor sten. Det påminner om den som jag gjorde i... inte riktigt ändå. Jag tänkte att jag skulle påminna lite om den i Colombia, men nej, inte riktigt. Men ändå, det är typ en stor sten som är typ mitt ingenstans. Så lite som Colombia. Så... ja, det var det. Men jag går här på min kvällspromenad och tittar vidare på livet. Så ses vi i nästa klipp någonstans. Så, hallå hallå! Fortsätter jag min promenad här i Sri Lanka. Nu har jag hittat något monument. Jag vet inte riktigt vad det är, det står ingenting. Men ja, tänkte väl gå runt här lite. Fortfarande inte hittat någonting att käka, men vi kommer dit. Så håll ut lika mycket som jag gör. Så sätter vi oss snart ner och käkar. Jag måste ändå säga att de rätterna jag käkat i Sri Lanka har väl varit väldigt goda. Och väldigt prisvärda, om man säger så. Och typ, vet inte, bussresan hit. Ja, från egentligen huvudstaden till hit. Typ, var satt jag på buss i 5 timmar kanske. Olika bussar. Jag räknar ut lite vad det kostar så mycket pengar. Vad det kostar 20 kronor att ta sig hit. Kanske 25. Kanske 25 spänn. Så ja. Och boendet jag har idag. Som sagt. Var ju också väldigt nice. Och för 2 nätter så kostar det 130. Men det sa jag redan innan. Så ja. Än så länge har det varit väldigt positivt för Sri Lanka, skulle jag säga. Men vi fortsätter till där jag luktar på maten. Känner ingen doft än, men häng med till mat. Fried rice med kyckling. Ja. Och lite köttetår för att dra ner hettan lite. Så jag fann att jag skulle gå med en sån här.
Den här kunde vara stark. Den var väldigt stark. Ja. Här kommer vi ut. Mycket ris på den här, resan tror jag. Så var förberedd på mycket risätande de närmaste 100 videosarna. Så men jag tänkte faktiskt avsluta här. Så ses vi. Ja, vi ses i nästa video. Jag kommer fortfarande kvar här, men då kommer jag ju försöka bestiga ett berg. Eller sten eller vad man nu ska kalla det. Så glöm inte följa och likea och kommentera.